Brister då i, en, i den sociala organisatoriska miljön kan ju ha flera, får flera olika effekter. Den ena handlar om att det ökar risken för ohälsa. Och i den här sammanställningen av arbets, arbetsfaktorer som påverkar ohälsa visar det sig att det påverkar sömnstörningar, hjärt och kärlsjukdom, ryggproblem och depression. Alla möjliga saker, det sätter sig både i knoppen och i kroppen av att man har en bristfällig organisatorisk och social miljö. Och det här är kostsamt för oss som individer men det är också kostsamt för arbetsgivaren och för samhället. Det andra är att det bidrar till att arbetstagare tar risker i sitt arbete. Man låter bli att använda det där fallskyddet eller man låter bli att hämta Lyfthjälp med det till när man ska hjälpa en, en, en boende eller en patient därför att man inte riktigt hinner eller att man har inte sån kultur eller vad det nu kan vara. Det här bidrar till olyckor och tillbud. Och inte minst viktigt, det här påverkar det ökar risken för stressreaktioner om det är en bristfällig organisatorisk och social miljö. Det påverkar oss som individer som och koncentration, och vårt minne, problemlösningsförmåga eller beslutsfattande. Och Om det sänks, de delarna, då blir vi ju inte särskilt bra som arbetstagare och påverkar verksamhetens kvalitet och resultat. Mm. I föreskriften står det ju definitioner av det här men vi har försökt att göra en sån här hisspitch för att göra det lite enklare, vad är det här med social och organisatorisk miljö? Då? Den allra enklaste definitionen är av en organisatorisk arbetsmiljö, det är de krav som ställs på arbetstagarna och de resurser och befogenheter som finns för att utföra arbetet, och utföra de kraven som ställs på oss. Och den sociala miljön har vi sagt att hur vi påverkas av de personer som finns runt omkring oss Det sociala samspelet, samarbetet och det sociala stödet från chefer och kollegor och vi, har då, vi har tidigare, både vi och eh, eh, väldigt många olika, vi har, vi har pratat om den psykosociala miljön Vi har använt begreppet psykosocial och vi försöker då gå ifrån det för psykosocial det hänförs ju till den här individens eh, interaktion med sin omgivning. Det är väl ett väldigt individfokuserat perspektiv. Det är den psykiska och so De sociala och psykiska processer i individen. Vi vill väl istället rikta ljuset mot det som är arbetets förutsättningar. Både när det gäller det sociala samspelet, hur vi är mot varandra, vad förutsättningar finns det i arbetsmiljön för det? Och de organisatoriska delarna, vad ska vi göra? Hur ska vi göra det? Har vi förutsättningar för att göra det? Som inte är kopplat till enskilda individer När jag är ute och gör inspektioner så hamnar jag, när jag lyfter de här frågorna om organisatorisk och social miljö så säger alltid, alltid, nej ska jag inte säga, inte säga men väldigt väldigt ofta ja, men det där är ju så individuellt. Och det är klart, vi är ju individer, men det är faktiskt så att det finns en individuell variation för alla hälsorisker för en arbetsplats. Om jag är liten och klen så är det väldigt väldigt tungt för mig att lyfta 15 kilos lådor eller jag är jättestark så det är, inte, det är en baggis, det är inga problem. Eller när det gäller de kemiska riskerna eller kemiska exponeringarna, har jag lite taskiga luftrör, ja men då är ju jag mycket mer känslig för det än min strånga kollega som går genom eld och vatten och inte har någon bekymmer med det. Så att det finns en individuell variation för alla delar och för den här delen är den varken mer eller mindre. Um, organisatoriska och sociala faktorer ska kartläggas för att se om det innebär en risk för ohälsa. Det är inte individens upplevelse av det hela som ska vara utgångspunkten för våra åtgärder utan det här handlar om att det är, vi ska lägga kartan på bordet. Eh, vad är det? Vilka förutsättningar har vi på den här arbetsplatsen? Och, och det här kommer Ulrik att djupa vidare i, men det är förutsättningarna i arbetet som, ska, eh, kolla, som vi ska ha koll på. Eh, mm. Så här ser innehållet i föreskriften ut. Eh, och vi jag ska inte gå igenom alla delar i detalj och inte heller i den här ordningen men det här är innehållsförteckningen och jag tänkte lämna över till Ulrik så får han eh, gå igenom de delarna som vi vill lyfta fram